Välkomna till Riks och välkommen Mattias Karlsson. Tack så hemskt mycket. Du är riksdagsledamot för Sverigedemokraterna och bland mycket annat så är du också internationell sekreterare för ditt parti, vilket innebär att du ansvarar för kontakter med partier och politiska rörelser i andra länder. Stämmer bara. Och du har ju varit kritisk tidigare till hur Socialdemokraterna sköter sina internationella kontakter och vilka personer med kopplingar till utländska politiska rörelser som de tar in i sitt parti. Och det här har ju återigen aktualiserats nu i samband med Hamas terrorattacker på civilbefolkningen i Israel. Vad är det du är kritisk mot här nu? Men det här har ju varit en helt horribel historia från första början. I många, många decennier så har Socialdemokraterna odlat kontakter och relationer med några av de värsta rörelserna i världen. Diktatorer, massmördare, antidemokrater och i många fall också islamister. Jag har i min roll försökt lyfta det här på många olika sätt. Jag har försökt lyfta det i intervjuer med svensk media. Jag har försökt lyfta det i frågestunder med statsministern och andra ministrar. Men har bara skjutit härifrån sig. Det har inte blivit något fokus. Ingen har tagit det på allvar. Men det är alltså rörelser som håller sig med egna tortyrkammare. Som avrättar, fängslar, meningsmotståndare. Det finns ingenting egentligen som man kan tänka sig när det gäller brott mot mänskligheten som inte någon av Socialdemokraternas samarbetspartier har gjort. Och nu gäller det mer konkret kanske här kontakter med Hamas. Och det har ju talats mycket om den här riksdagsledamoten Jamal El-Haj. Vad är det du är kritisk mot här? Ja, men det visar att man tar inte det här på allvar. Man har alltså en riksdagsledamot som har talat på en konferens för en av världens värsta terrororganisationer som går likställda med IS. Vi ser vad de har gjort nu. Våldtar unga kvinnor, mördar gamla, fängslar barn, sätter de spädbarn i burar. Det är ett barbari alltså. Och man har en riksdagsledamot som medvetet går dit, umgås med dem, legitimerar de här, tala inför dem, kramas med deras företrädare. Det finns andra bilder vid andra tillfällen när han har stått under Hamas-flaggor och Socialdemokraterna vidtar inga åtgärder alls, vilket måste tolkas som att det här är okej, så här kan man bete sig och samtidigt ha kvar förtroendet som socialdemokratisk partiföreträdare. Enligt uppgifter i media så ska ju han ha avråtts av partiet att delta i konferensen. Och många i partiet reagerade ändå tydligen efter att han var med. Och jag tänkte att vi ska se vad Magdalena Andersson sa om det här ämnet när det kom upp i den senaste partiledardebatten, och då sa hon så här. Han har ägnat sitt politiska liv åt att kämpa mot Hamas. Jag tror inte det finns någon riksdagsledamot som har så många gånger i riksdagen skrivit motioner eller uttalat att Hamas är en terroristorganisation och är hans största politiska fiende. Och de organisationer och partier som vi socialdemokrater samverkar med i Palestina, det är ju de som är de politiska motståndarna till Hamas. Ja, där svarade Magdalena Andersson på en kritik som kom från Jimmie Åkesson, din partiledare. Men det kunde ju nästan ha varit en svar på det som du sa alldeles nyss. Vad skulle du ha sagt här då, om ni hade mötts i en debatt? Ja, för det första så, Socialdemokraternas avståndstagande från Hamas har ingen trovärdighet alls. Om du tittar på, det finns ett antal olika exempel. När Hamas och Al-Fatah, som är Socialdemokraternas kära systerparti i Palestina, närmade sig varandra och initierade en samregering 2006-2007-2008. Då började Socialdemokraterna aktivt jobba för att legitimera Hamas, lyfta upp Hamas. Man hade socialdemokratiska riksdagsledamöter som bjöd in Hamas till Sveriges riksdag. Man hade socialdemokratiska riksdagsledamöter som var och träffade Hamas på palestinska högkvarteret i Stockholm. Så sent som 2015 så bjöd Stefan Löfven in en palestinsk företrädare som var känd för att ha hyllat Hamas, Hamas terrordåd mot civila, att tala på Socialdemokraternas partikongress och omfamnade senare av Stefan Löfven. Så att Socialdemokraterna skulle vara ett parti som står upp mot Hamas, det stämmer helt enkelt inte. Man har hållit en viss distans när Fatah
av maktpolitiska skäl i Palestina har velat distansera sig från Hamas. Mm. För att de har ju konkurrerat inbördes med varandra. Mm. Men det är inte så att Fatah heller är så mycket bättre än Hamas. Fatah har en egen terrororganisation, Al-Aqsa-martyrernas brigader, som bland annat har tagit sig in på judiska konfirmationsfester och slaktat tonåringar. Man har uttalat nu aktivt stöd för Hamas slakt på civila. Man publicerar dagligen olika typer av antisemitisk propaganda. Och det här är alltså ett parti som Socialdemokraterna vräker pengar över. Dels har man vräkt skattemedel över de här organisationerna i Palestina. Tänker bistånd då? Alltså, eller? Via biståndet. Mm. Sen är det också så att man via partibiståndet och via sin organisation, internationella Palmecentret, direkt slussar in pengar i de här partierna. Mm. Så att Socialdemokraternas avståndstagande från eller trovärdigheten att gälla att hålla rågången mot extremism, våldsbejakande extremism i Palestina är noll och intet. Man har varit en aktivt medverkande kraft som har möjliggjort faktiskt en del av de här terrordåden. För att det är via finansieringen som man kan genomföra den här typen av operationer som vi har sett från olika terroristorganisationer i Palestina. Mm. Du nämnde ju i början här att du tycker att Socialdemokraterna har en historia av samarbeten med tveksamma rörelser som är antidemokratiska. Mm. Nu har vi pratat Palestina. Kan du ge några fler exempel här från historien? Socialdemokraterna hade ju väl länge en väldigt ledande roll i något som kallas för socialistinternationalen, som kommer från deras kommunistiska förflutna i hög utsträckning också. Där fanns det helt absurda partier. Jag tar ett exempel, det fanns ett parti på Elfenbenskusten i Afrika som hade för vana att elda upp politiska meningsmotståndare, tortera politiska meningsmotståndare, skjuta folk i vallokalerna om de röstade på fel parti. Det var ett samarbetsparti till Socialdemokraterna. Sen nu när det började bli lite jobb och det har blivit fokus på det, så börjar man under Löfven då gradvis att distansera sig från socialistinternationalen. Mm. Och så skulle man bygga då ett mer anständigt, progressiva alliansen kallar man det här. Då skulle man bara ta med sig de mer demokratiskt trovärdiga partierna, sa Löfven. Mm. Då tog man med sig Fatah, som jag precis har nämnt, som då håller sig också med egna tortyrcentraler och en egen terrororganisation som avrättar tonåringar. Man tog med sig MPLA från Angola, som har gjort sig kända för att använda barnsoldater, fängsla oliktänkande, etc. Och de Fatah då, som man fortfarande bjuder in till sina kongresser och som man har lyft fram, som kallat för sitt kära systerparti. Det är ju ett diktatoriskt parti. Man har inte hållit val på Västbanken sedan 2005. Och man har då en ledare som dels förnekar förintelsen eller säger att det var judarnas fel, som sprider antisemitisk propaganda och som så sent som då häromdagen gav sitt fulla stöd till Hamas slakt av civila judar. Mm. Och att inte någon svensk journalist tydligare, att det ska vara Jimmy Åkesson som bara just som tar upp det här i partiledardebatten, det är symptomatiskt. Mm. Hur kan inte varenda svensk journalist ställa Magdalena Andersson den här frågan? Kommer ni att bryta samarbetet med Fatah? Hur ser du på de historiska kontakterna ni har haft med Hamas? Varför bjöd ni in Hamas till Sverige? Varför har ni träffat dem? Varför har ni Mona Sahlin pratat om att vi måste ha en dialog med Hamas? Hur ser ni på det? Tar ni avstånd från det idag? Och kommer ni sluta framförallt att slussa pengar till de här rörelserna i Palestina? Mm. Ingen journalist ställer de frågorna. De kommer undan gång på gång på gång på gång. Det är helt otroligt. Mm. Du, en annan aspekt, om vi byter perspektiv lite grann, men håller oss kvar nu i samtidshistorien och i Sverige här och världshändelsen också, så är det så att många människor världen över, men även i Sverige, har gått ut och firat vad man har sett som Hamas framgångar, att de har slaktat människor, och så även i Sverige. Mm. Vad tänker du om det här? Det är bedrövligt. Det är fruktansvärt bedrövligt att vi har människor i det här landet, stora grupper av människor, som inte skäms för att gå ut offentligt på gator och torg och fira massvåldtäkter, slakt av civila, kidnappning av gamla tanter, att man spärrar in spädbarn i burar. Mm. Att man kan stå och fira det, att vi har stora grupper i Sverige som tycker att det är någonting bra, någonting positivt. Det visar ju hur djupt den här mångkulturalismen och massinvandringen har förändrat Sverige, skadat Sverige, och det, vilka enorma värdeskillnader vi har i det här landet och vilka motsättningar vi har byggt in. Mm. Och det understryker också vikten av att försöka rätta till det här så mycket som det bara är möjligt. Mm. Och man vet ju från valopinionsundersökningar och så vidare att många av de här människorna med ursprung i Mellanöstern, de röstar ju på Socialdemokraterna. Mm. Och en del då av Magdalena Anderssons nya väljare, de verkar ju ha svårt att förstå att Magdalena Andersson då fördömer Hamas terror. Och vi ska se på några bilder från Instagram här, hur det såg ut.
Det här är alltså svar då på Magdalena Anderssons inlägg där hon då fördömer naturligtvis våldet från Hamas. Och då skriver någon som kallar sig Jasmin, ja, måste jag svära, dra åt helvete. Vart i helvete var och är du när palestinska folket mördas varje dag i det tysta? Nej, just det. Det är inte i det tysta, det är ni som blundar. Och sen någon som heter Lina Sadi. Du är här med krön till Sveriges största clown. Stort grattis, Maggan. Vi har en bild till. Jag kan knappt läsa vad personen heter, men så här skriver hon i alla fall. Ursäkta, men detta var det sjukaste jag läst av en socialdemokrat. Länge lever Palestina. Och sen verkar vi ha någon med svenskt ursprung, Lars där. Israel lever ganska långt utanför de gränser de tilldelas från början. Så det finns ju en anledning. Ja, vad säger du om det här? Det här är egentligen inte dina problem. Det här är Socialdemokraternas problem. Men det hänger ihop lite grann med det som vi har pratat om. Fångas de inte i en fälla här på något sätt? Alltså? Det blir ju en problematisk situation på grund av att mainstream-media har varit så totalt ointresserade av att granska Socialdemokraternas kopplingar dels till islamister i Sverige och dels till olika typer av demokratiskt tveksamma rörelser i utlandet, framförallt kanske Palestina. Så har man kunnat komma undan med det här. Man kan spela god demokrat på hemmaplan men samtidigt hova in rösterna från personer som sympatiserar med odemokratiska rörelser och idéer. Just det. Nu sätter sig det här på sin spets då vi i Hamas otroligt barbariska aktioner här. Socialdemokraterna känner sig tvungna att gå ut och ta avstånd. Det förvånar ju uppenbarligen många av deras sympatisörer. Ja. Och det blir ett problem för Socialdemokraterna, för de är ju också trängda av nyans på andra sidan och är ju såklart oroliga för att tappa ännu mer röster, de muslimska rösterna till nyans. Mm. Så det här har ju satt Socialdemokraterna i en väldigt svår situation. Men det beror ju på att de själva har satt sig i en både omoralisk och omöjlig situation från första början. Man måste någonstans bestämma sig. Antingen så står man upp för västerländska värderingar, för demokrati, och man söker bara väljare som delar de värderingarna. Eller så får man vara öppen med att man står för någonting annat. Man kan inte ha en ben på varje stol, så att säga. När du säger omoralisk, vad menar du då? De har ju å ena sidan låtsas vara någonting här hemma för sina svenska väljare, infödda svenska väljare. Sen har man då sänt ut signaler, hundvisslor, åt väljare som har helt andra värderingar. Islamistiska värderingar, väljare i Sverige som sympatiserar med våldsbejakande grupper i utlandet. Och så har man låtsas vara deras bästa vän. Men de här två positionerna är helt oförenliga. Man måste tydligt stå upp mot våld, för demokrati. Om man ska ha trovärdighet hos svenska väljare. Jag tänkte ta upp en aspekt till här. För nu har vi också kommit in på det här som komplicerar allting för oss i Sverige. Nämligen att vi har fått hit stora mängder människor från Mellanöstern. Och Jamal El-Haj, då, socialdemokraten där som vi pratade om tidigare. Han sa själv att den här konferensen då, som var en palestinsk konferens i Malmö som han deltog i. Han deltog inte där i egenskap av socialdemokrat. Utan i egenskap av palestinier. Och här har vi ju nu en situation där människor med utländskt ursprung finns i våra valda politiska församlingar och till viss del verkar driva utländska intressen. Och vad jag själv har försökt påtala här på riksdagen, det blir en ledande fråga, men du får kommentera. Är inte det här en form av utländsk påverkan? Eller riskerar att bli? Människor i riksdagen som inte driver Sveriges intressen i första hand. Vad säger de där? Jo, det är klart. Men det ställdes på sin spets också i slutet av förra mandatperioden när vi hade en person som såg sig framförallt som en företrädare för radikala kurdiska grupper och som Socialdemokraterna får sitta och separat förhandla om Sveriges statsbudget med. Amineh Kakabaveh. Och göra olika typer av eftergifter. Det är någonting som uppenbarligen blir vanligare och vanligare som är djupt problematiskt. För det innebär att vi för länge kommer få en politik som inte har som utgångspunkt det svenska folkets bästa, Sveriges bästa, utan helt andra länder, helt andra etniska gruppers bästa och som då har utövat politisk makt i Sverige. Och vi har ett muslimskt parti på frammarsch via Nyans. Som skulle öka det här perspektivet enormt mycket också. Det är
ett svek mot Sverige, den utvecklingen som har genomförts, så jag ser ingen snabb lösning på det här. Men jag tror att det är viktigt att vi hela tiden uppmärksammar de här fallen, problematiserar de här fallen och gör framförallt svenska väljare medvetna om det här. För att jag tror faktiskt att en stor del av Socialdemokraternas klassiska arbetarklassväljare i bruksorterna runt om i Sverige, de köper inte det här heller. De vill inte att deras röst ska gå till att stödja någon som primärt företräder Palestina eller Kurdistan eller någonting annat. De vill ju ha någon som företräder Degerfors, Värmland och Sverige kanske. Mm. Och att medvetande göra dem om den här utvecklingen och vad Socialdemokraterna är för typ av parti tror jag är det bästa vägen framåt för att minska deras makt och få en bättre kurs för Sverige. Okej, okay, jag tror vi slutar där. Mattias Karlsson, stort tack för att du ville komma hit. Tack för att du fick komma hit. Och tack för att ni har tittat på Riks.